Hej, välkommen till uppgift nummer 3 på geometriprovet. Vi hade vecka 3, det här är version 1 av provet. Och vi ska försöka rädda mänskligheten från de invaderande rymdvarelserna från planeten Zorg. Överste general Strongarm har den hemliga artefakten i sin ägo. Och man kan inte använda den här, eller den här artefakten gör att man kan skicka hem alla rymdvarelser till sin planet. Men det kräver att man vet längden på sträckan X här, annars fungerar inte den hemliga artefakten. Och vi ska hjälpa överste general Strongarm att räkna ut X. Vi har här en rätvinklig triangel. Och hela den här jäkla artefakten är faktiskt en rätvinklig triangel också. Men vi ska ta och hitta några likformiga trianglar igen här. Vi har en liten triangel här som vi vet två av måtten på. Då kan vi räkna ut en tredje, för det är en rätvinklig triangel. Då kan man använda Pythagoras sats. Här har vi en annan triangel som också är rätvinklig. Där. Och vi har en sista här. Där. Som är rätvinklig. Och alla de här tre är faktiskt likformiga med varandra. Jag tänker ge de här namn. Det här är en lilla A. Det här är en lite större B. Och så har vi stora bockenbruset. Den får heta C. Och jag kommer också ge ett namn på sträckan här uppe. Den får heta Y kanske får den här sträckan heta. För den kommer vi behöva. Och så behöver den här sträckan också så småningom få heta Z. Okej, och för de kan vi räkna ut så småningom Y och Z här. Och vi vet då att X är lika med Y plus Z plus 15. Som är längden på kvadratens sida här. Okej, då har jag satt upp lite beteckningar här och var. Låt oss börja räkna. Vi kommer att behöva räkna ut den här sidlängden. Kan vi göra med Pythagoras sats. Och vi kommer få att den är 12 lång. Pythagoras sats. Där är det. Och det är trevligt. Nu tänker jag ta och rita om de här tre trianglarna så vi ser lite bättre vad vi håller på med. Vi har triangeln A. Den har sidlängden 15, 9 och 12. Vi har triangeln B som är lite större. Den har, nu ska vi se, den näst längsta sidan här. Den är 15, det är den som ligger mot kvadraten. Den kortaste sidan är jag nyfiken på, den kallar jag för Y. Triangel B alltså. Och sen har vi den största triangeln, bockenbruset här. Den har den kortaste sidan här, den är 15. Och den näst kortaste sidan, den längsta kateten, den är Z. Den är vi intresserade av. Okej, men eftersom de här är likformiga, kan vi skriva upp här, likformiga. Kan vi kanske fundera över varför de är likformiga. Ja, varför det då? Ja, vi kan ju till exempel se att den här vinkeln här och den här vinkeln här är samma. Och sen har vi en 90-graders vinkel och en 90-graders vinkel. Då måste den sista vinkeln, gör så där kanske, måste den sista vinkeln här vara samma som vinkeln här uppe. Och vad har vi mer då? Hela stora triangeln är ju likformig med den här lilla triangeln. Triangeln A. Det betyder att den här vinkeln här uppe delas med någon av vinklarna för triangeln A. Det är den som hade ett streck på sig. Och då kommer det här vara den med två streck på sig. Jag undrar om jag ljuger nu. Jag ljuger nog lite. Så vi sätter två streck på den och ett streck på den. I alla fall, de är likformiga. Det är jättebra. Så, då kan vi hitta en skalfaktor för att räkna ut till exempel y. Om vi tar här och räknar ut vad y är, så kan vi säga att y delat med 9, tar den delat med den, korta kateten delat med korta kateten, ska vara samma sak som säg långa kateten delat med långa kateten. Lika med 15 delat med 12. Det här ger oss att y är lika med 15 gånger 9
delat med 12. Och det här kan vi förenkla till 15 gånger 3 delat med 4. 15 gånger 3 är 45 fjärdedelar. Så. På samma sätt så kan vi göra med den stora triangeln. Vi kan ta Z och dela med 12. Så får vi fram skalfaktorn och det ska vara samma sak som 15 delat med 9. Samma skalfaktor. Så vi har Z delat med 12 lika med 15 delat med 9. Det här ger oss att Z är lika med, vadå, 12 gånger 15. 15 gånger 12, vi kan skriva i den ordning vi hade, delat med 9. Det här kan vi förkorta. Vi kan ta bort båda faktor 3 som finns i 9. Då får vi 5 gånger 4 kvar. Det är så 20. Så om det kan stämma. 5 gånger 4, ja det stämmer bra. Okej. Och då har vi, kan vi faktiskt göra så här om vi vill vara extra snagdiga. Jag tar och markerar den här formen här på sambandet som 1. Så säger vi att 1 leder till att x är lika med, ska vi skriva det här som decimalform, kanske 45 fjärdedelar, varför inte? Jag gillar inte decimalform i vanliga fall, men i det här läget känns det vettigt. 10, vet du, det här blir faktiskt 11, någonting. 11,25. Varför inte? Okej, så x är lika med 11,25 plus 20 plus 15. Och det här blir lika med 20, 30, 46,5. 46,25 till och med. Har vi några enheter på det här? Pum, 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 pum. Nej, det har vi faktiskt inte. Okej, så det här är längdenheter på något vis. Hopp. Där. Där. Kan jag skriva ett svar. Svar. X är lika med 46,25 längd enheter. Så. Heja mänskligheten. Längdheten. Så, jag återkommer i en sista video för att lösa B-delen av den här uppgiften. Vi ses där.